sanning. Om vi kommer från en värld som vi åtminstone haft en känsla av har varit någorlunda förutsägbar. Inte hela mänskligheten. Vi tycker det gör att falskt. Men det känns ju som att målet är ju att sluta på allting. Nu har vi då kommit in i en värld vilket då skapar oro kan man säga på många institutioner och inte minst företag. Ja, nationalekonomin förutsatte ju att vi hade oändliga resurser mer eller mindre. Men det vet vi om att de inte är. Men hur får du in det ekologiskt hållbarheten i nationalekonomin? Men man svarar inte på den frågan då. Vi säger att det är en orättvis värld, eller hur? Så det här gör ju då att komplexiteten i att leda verksamhet blir betydligt större. Där vi alltså har många perspektiv och en hög grad av oförutsägbarhet. Skeptisk mot den då? Jag hade ju den här istället för arbete. Ja, men alltså teknisk utveckling. Ja. Men den hade jag. Men hur får du in det ekologiskt hållbarheten i nationalekonomin? På något sätt övergripande. Får du inte fixa den här, då förlorar du jobbet. Många lösningar. Många idéer på hur man skulle kunna lösa en fråga. Inte bara en. Och vem kan sitta på det? Där man minst anar det kan svaret finnas för hur vi löser just den här problematiken lokalt. Ur ett kommunalekonomiskt perspektiv så är det klart att den här är ju på något sätt övergripande. För om du inte fixar den här, då förlorar du jobbet. Den är jag med också. Jag hade ju den här istället för arbete. Men hur får du in det ekologiskt hållbarheten i nationalekonomin? Kommentera så att det är stormigt. Fast det är ju fortfarande vinter i maj. Eller tvärtom. Ja, men det brukar jag.